Där hittar du en peng. Hittar jag en knapp, förstår du. Klassisk... Ja. Hej, välkommen tillbaka till Formex. Har ni missat del 1 så finns det förstås länkad i beskrivningen här inunder. Vi ska nu fortsätta vår vandring runt för att se vad som dyker upp i butiken under hösten, vintern och våren. Och det här är ju köksavdelningen. Det här är en halv hall av totalt 3 hallar. Jag tänker att vi betar av köket, vi rör oss igenom inredningen och så kanske vi hinner med doftljusen. Vad tror du om det? Ja, det låter bra. Okej, haka på. Jag måste fråga, jag är ju extremt förtjust i den marsipanen. Ja, är ett utländskt bolag från början? Nej, det är ett svenskt bolag. Nej, det är ett svenskt bolag. Ja, så bara okay. Att våran, min farfars farfars far kom från Tyskland. Ah. 1870, så nästa år har vi 150-årsjubileum. Ah. Så det är därför namnet Brönja är tysk då från början. Just det. Så, men vi har funnits i Göteborg sen dess, som man säger. Så, och ni producerar i Göteborg också? Ja, numera, vi hade ju konditori tidigare i Göteborg. Ja. Men numera så är det ju tillverkning nere i Fjärås för att södra Göteborg. Ah, gött. Så, och vi gör ju allting själva, för mestadels för hand. Vad sa du? Vart är vi nu då? Du, nu ska vi prova chilisås här. Ja. Klaus vet de flesta vem du är. Ja. Men du är från Danmark. Jag är från Danmark. Ja, och är känd för din kärlek till chili. Precis. Ja. Är det någon här som är... Kommer jag att dö? Du kommer till att leva. Ja. Alltså, man kommer till att leva och spisa chili. Det är bra. Vilken börjar vi med? Jag syns att du ska börja med grön. Grön ja. Betyder gå. Alltså rød, gul, grøn, så du spørger med den her. Ja, den er sådan. Den har sådan en jalapenos. Ja, bra. Med tarragon, jeg tror, I kalder det dragon. Ja, visst. Dragon, ja. Så du dypper, tager et stykke brød og dypper ned, og så smager du. Ja. Det er den, jeg kalder sådan en mild burn. Ja. Den kan alle. En bra frukostchili. Præcis, præcis, ja. Mm. Det är mycket smak I den. Tack. Mm. Det där är svårt när man laver hot sauce. Det är självklart smaken är viktig. Ja. Men också farven är viktig. Så det så för när du ska presentera det upp på en hylla. Ja. Så när du blandar mixer chilier så blir det ofta bara brunt. Så det kan vara svårt att få en riktig color fram på de här också. För det måste se ut som man förväntar sig som kund. Precis, lite. Precis. Men det var jättespännande med dragonen. Ja. Det har jag inte stött på tidigare i en hot sauce. Och jag tror att som svensk så uppskattar man det. För det drar ju tankarna till liksom bearnaise och liknande. Typisk bearnaise som vi också... Jättegod. Så skulle du måske pröva den här. Det är sån Madame Jeanette chili med ginger. Som kunne være god på alt fisk, krebs og skaldyr og sådan noget. Østers kan man også. Og så alle mine produkter har jo et tal. Ja. Fra 0 til 15. Ja. Og 15 det er stærkt. Ja. Tykker og så det 7, det er sådan medium. Okay, er det medium for dig? Forhåbentlig også medium for dig. Du er jo madgeek. Ja. Men svenskar, de kan godt spise chili. Det er dejligt. Men her er det mere skjutsig. Ja. Men man kender ingefæren. Den er veldig frisk. Præcis. Til lidt hvit fisk. Jeg kan godt lide ham. Ja, jättegott. Præcis, ikke også. Ja. Og sen så kommer den fyller gommen den fyller. Med lite hetta. Men den er ikke så at man liksom... Jeg synes jo, der er ligesom to forskellige slags chilier. Ja. Nogle, der bare varmer meget, ja. Og nogle, som stikker. Og den her stikker lidt mere? En lille smule mere. Og lidt mere, aha. Så har vi en, der er det, jeg kalder an intense burn. Det står her, an intense burn. Det er 9'er. På en 15 graders skala, så ja. lidt mere. Lidt mere, ja. Ikke så farligt. Ikke så farligt. Hvad er det for chili I den her? Den her, det er en ghost chili, som jeg har. Ja. Ja. Som faktisk oprindeligt kommer fra Indien af. Altså, der er faktisk mange chilier, som helt er ghost chili. Men derover kalder de den ghost chili. Fordi man siger, at når man æder en ghost chili, så forsvinder ens sjæl. Sådan lige kort vej. Det håber jeg ikke, det gør ved dig, men altså... Han er sulten. Det er helt perfekt. Det er helt perfekt. Till lite fläskkött, till lite entrecô eller till lite... Och sån smoke, så den får lite den där lite röd smak som... Har du
Har du någon rökighet i den? För den smakar ja, väldigt rökigt. Det är en liten smule röd paprika i. Ja, ja. Och så lite av det där man kallar chipotle. Ja, ja visst. Som en rökt och torkad. Precis. Liksom. Ja. Men den var väldigt, den var så fyllig. Den var som du har sån köttbuljongaktigt i den nästan. Den är det är nästan också umami-packad. Den påminner liksom eftersmaken är som soja nästan. Ja. Och det är också det man egentligen bruger den till. Det är sån smaksförstärkare oven i något som man allerede Det här är jättehäftigt för att jag trodde att den här skulle vara så stark så att jag liksom mår dåligt. Men visst, tungan känns ju att den börjar, det börjar hända saker, va? Men det här, där tänker jag ju meget sånt till cooking, alltså madlavning. Jag har en massa andra ting som är meget häftiga. Men alltså, det ska också vara brukbart i ett kök. Ja, ja, visst. Men den här, om du gör en köttfärssås och droppar i en matsked. Så får man lite den där hit. Men du, går de här att köpa i Sverige numera? Ja, men det är premiär i dag i Sverige. Det är faktiskt nästan en världspremiär, så det är första gången jag visar den. Nej, så jag hoppas att svenskarna ligger den simpelthen. Då jagar ni på era ICA-handlare och tar hem de här, så blir det ordning på torpet. Tack så mycket. Ja. Du, jag tror jag har hittat årets julkalender också. Ja, har du en chili-kalender? Ja, precis. Den är lite mer häftig. Ja. För det är en massa godis, ja. Liquids och choklad. Ja. Och så inne bak lågorna, där står det ett tal från 0 till 15, hvor hit det är. Och det kan man se här om bag på, där är en kalender på, hvordan om ledes. Men finner man dödskallen, så ska man kalde på en voksen. Fordi så bliver det rigtig, rigtig hæftigt. Så det är också en nyhet jag har med. Men du, det är ju strålande. Ja. De här går att beställa nu också. Ja. Till butiker. Ja, precis. Skitbra. Du, jag lever. Det är jag nöjd med. Ja, Johan, det var en kämpe förnöjelse du kom på. Tack så jättemycket. Det var skittrevligt. Och det, jag vill bara lige säga, det är inte rätt många som spiser den här utan att lige få en lille tår i ögonen. Det hade du inte. Nej, jag har opererat igen tårkanalerna. Ja, det är så gott det där. Tack så jättemycket. Ja, lycka till. Tack ska du ha. Är du snorig? Man har ändå blivit lite... Jag måste ändå säga att man är lite mer tålig med chili. Lite mer tålig, absolut. För ett år sedan hade jag brutit ihop över den här. Men den var ju så god, vilken smak då. Ja, det var. Ja, den var superhäftig. Men du, vad sa han nu om man vill köpa den där? Den finns inte i butiken. De har precis lanserat de här idag. Ja. Så de finns inte i butiken. Men jag tänker att jag drog faktiskt iväg ett mejl till Delitea som säljer sånt här, eller ja, säljer mat på nätet. Och kollar om inte de skulle kunna ta in dem. Och i sådana fall så... Ja, då kan man ju beställa via dem längre fram. Mm. Men tills dess, är du handlare så ta hem dem. Det finns ett skäl till att han är så känd för sin chili. Kolla! Vet du vad det är för någonting? Ja, det är ju en pepparkaksform. Det är ju en enhörning! Ser du inte det? Jo, det kan det är ju drömmen för vilken generaliserar vilt här små tjej som helst. Framförallt min dotter. Du, Rickard Kitchen Lab, ta in dem här så vi kan länka någonstans. För du har ju tagit in en del annat av deras system, eller av deras grejer här. Den här var ju kanske den roligaste hittills. Kolla här. Det har vi en dödskalle också. Det är grunchen är död. Ja. Men kolla, här är ju de här, det här är ju Nordic Wear. De här har vi snackat om tidigare. Ja. De här kakformarna är ju... Bra sjung i den. Jävlar. Ja, de är ju super liksom tjocka och levererar en jämnt gräddad och riktigt bra. I det här fallet bandcake. Men du, vilken form är det här? Ja, det är den här. Jäsiken. Vi måste köpa mer formar, Andreas. Jobbar och sakta bortåt. Ja, tack så jättemycket. Ja, detsamma, detsamma. Lycka till. Vad sa du? Där har du dig om några år. Ja, det är ju en ganska sympatisk målbild. Snacka om att han är så långt ifrån ett arsle man kan komma. Förstår jag menar? Ja. Om man tänker sig, vi har ju diskuterat Morberg tidigare. Men han är ju på andra skalan liksom. Morberg är man närmar sig med nervöst. Ungefär som man ska mata lejonet. Ja. Medan Ernst känns som att man kliver in i någon form av circle of trust direkt. Tänk Moberg och Ernst i ett hus i 100 dagar. Ja, Ernst skulle komma ut levande. Ja, och det här har väl blivit nyrenoverat mitt annat. Det är ju skitkul. Du, här, nu börjar vi närma oss lite mer inredning och sådana grejer. Men det kan ju vara kul att kolla på det också, eller hur? Ja. Alltid hittar vi någonting roligt. Den här var snygga, du. Du, de är ju svinsnygga. Jag stod precis och funderade på...
var någonstans hemma en sån här skulle passa in. Och jag tänker spontant typ överallt. Ja. Är inte så här, får man inte så här Pixar-feeling över den? Jo, jo. Eller hur va? Happiness, det där måste du kolla upp. Sån där vill jag ha. Det här är ju någonstans himmelriket utav random saker. Kan inte vi bara klippa till ett potpurri utav galenskap? Då gör vi det. Då gör vi det. Två djur. Ja. Eller är det liksom ångestrykningens... Året är gran. Alltså hur stort ska man bo för att kunna få plats med den här? Det är ju det sjukaste. Men ja. Samtidigt vill man ha en struts hemma, då är ju det här den strutsen man ska ha. Det ska man inte sticka under stol med. Nej. Genuint hantverk. Eller ja. Yes. Hörru du, är du sliten? Ja, man blir faktiskt det. Jag fattar inte. Undrar hur många steg man har gått idag. Ja, nej, inte hysteriskt många. Nej, men... det är nog inte många. Men... det låter bra. Man blir matt av alla intryck. Men nu har vi betat oss igenom det mesta. Vad tycker du? Ja, som förra året. Ja. Typ. Alltså det förändras inte jättemycket. Nej. Och inte, något som har, tråkigt, men... inte något som har slagit igenom sådär enormt. Men det är alltid kul. Man hinner glömma en hel del grejer tycker jag. Eller hur? Och sen är det kul att få lite inspiration och det är kul att se lite vad som kommer och vad som händer och sådär. Men det är oroväckande lite folk här. Alltså det är måndag, eller det är det ju inte. Det är tisdag idag. Det är första dagen på Formex. Och det är typ, kolla ju lite folk där. Mm. Det var kul att träffa Klaus. Kul att träffa Klaus, absolut. Ja, det var svinkul. Jag hoppas att vi kan se hans grejer i någon butik så man kan länka dit. För de, kolla, vi fick med oss en flaska. Den var riktigt god. Här är en målbild. Nu är det något jävla utrop igen. Tack för att ni har hakat på hit till Formex. Tycker ni det var kul, tycker jag att ni på like. Har ni några frågor kring några produkter, skriv jättegärna en kommentar. Jag försöker länka så mycket som möjligt i beskrivningen här inunder. Och ja, om du inte redan prenumererar så gör det, för jag är snart tillbaka med en ny video. Och då ska vi prata, kan det bli lite drinkar framöver, känner va? Kanske det. Kanske det. Hejdå!